Efter många år rivalitet och osäkerhet för fotbollsklubbarna i Angeredsområdet har klubbarna med hjälp av kommunen bestämt att gå ihop till en allians, Angeredsalliansen. Med 1,5 miljon i bidrag är förväntningar från kommunen att fler unga ska få en trygg plats i samhället. Våran stora drivkraft i detta är ju att öka antalet barn och unga som är med. Alltså gå från 1500 till 3000 barn och unga inom fotbollen i Angered. Då. Det är våran stora drivkraft att vara med och testa det här pilotprojektet. Då. Göteborgs stad jobbar mycket med trygghetsskapande åtgärder. Satsar ganska mycket på det och har gjort de senaste åren. Också samarbete med polisen och social resursförvaltning. Så att absolut är det också en av drivkrafterna för oss att vara med och skapa, genom föreningslivet skapa ett tryggare sammanhang och ett samhälle fritt från våld och så vidare. En av klubbarna som är med i alliansen är Gunnils IS. Adnan som spelar i laget är positivt inställd i projektet och ser detta som en chans att ta Angeredsklubbarna till toppen. Alla är taggade. Jag tror vi har mycket att se fram emot. Vi har många som står bakom oss, för kommunen, styrelsen och så vidare. Så det kan bara gynna oss spelare från alla fronter helt enkelt. Adnan är mån om att föreningen ska leda till något gott för de unga. Man ska få alla ungdomar från Angeredsområdet att spela under samma namn. Och att man inte förlorar liksom ungdomen på andra ställen. Liksom att alla har någonstans att ta vägen. Vad blir liksom nästa steg för Angered Allians? Ja, det är ju helt enkelt att etablera oss. Att vi får ut vårt namn. Att folk vill spela här. Att vi är mer än ett fotbollslag skulle jag nog säga. Liksom att man ska kännas som hemma när man kommer hit. Och har klubbmärket på sitt bröst. Sen är ju andra mål liksom att nå så högt som möjligt som fotbollsspelare och utvecklas. Det var en stor rivalitet innan mellan där i Angered och Gunnilse. Men allt eftersom blev det ju bättre och bättre. Så nu ser vi resultatet idag där vi kan enas under ett tag. Så det är positivt.